fläsksida. Är det som om jag skulle bestämt mig nu? Ja, eller gjort det hemma. Det är ju helt otroligt alltså. Gudomligt. Alltså, jag brukar klaga på att maten har blivit för mager nu för tiden med det här. Det var underbart. Det var som en liten tärning av en spädgris som han har skrivit ut i. Varför tycker du att maten har blivit för mager? Jo, men vissa ställen har de magrat ner totalt. Det är bara lättmjölk och socker och margarin och torra prylar och yoghurtsåser. Inte bra? Nej, och urlakade, salturlakade kycklingbröst. Det är fruktansvärt.